Välkommen hit, doktor Mona. Tackar. Är du morgonpigg? Nej, det kan du inte påstå. Nej. Så du är nattuggla då? Det kan man nog lugnt påstå. Ja, okej. Okay. Det ska handla om det när vi går in på populärvetenskap tillsammans med dig. Det här med de här uppdelningarna, vad finns det att säga om det? Ja, men det finns faktiskt rent biologiska skillnader. Man har hittat genetiska skillnader mellan morgonmänniskor och nattugglor. Men så att det här med att vara morgonmänniska, det handlar faktiskt inte bara om rutiner som många tror, utan det är till stor del en nedärvd egenskap, precis som brunt eller blont hår är. Sen är det så här att man inte antingen eller, utan precis som med skolängd eller alltså skostorlek och med längd, så är det så här att det finns några som är extremt långa och så har du några som är väldigt korta, och de flesta andra är någonstans mitt emellan. Ja. Mm. Men det finns ändå, jag trodde ju någonstans att det var, jag känner ju för sig igen mig själv i att alltid blir piggare och piggare oavsett hur mycket jag har sovit eller inte på kvällen. Men jag trodde ändå att det var lite mer av en myt. Här har du en bild på nattugglan, förstår jag, men Paolo Roberto? Mm. Precis, vi ser ju alla de här hurtiga bilderna klockan 5:30 på morgonen. Ah. När vi andra känner att vi har fått en yxa i huvudet om vi tvingas gå upp. Så att, okay. Och då är han ute och springer. Precis, men så kan man ju liksom fråga sig, finns det någon mening med att det faktiskt har varit så? Ah. Och vi kan ju tänka oss att när vi levde på savannen så kanske det var bra att inte alla var jättetrötta och sov på exakt samma tid medan lejonen kom och åt upp oss. Utan just att det faktiskt, man turades om och vaktade flocken. Mm. Men den stora frågan är, vad får det för konsekvenser för oss idag? Ja. Så ja, här kommer Madonna införande. Precis. Vad är det för fördelar? Vad är hon för någonting? Ja, men fördelarna med att vara en nattuggla, man har ju tidigare trott alltid att nattugglor är lite dummare och latare. Och Benjamin Franklin, han var ju en klok gubbe, så han brukade säga att early to bed and early to rise makes a man healthy, wealthy and wise. Men han hade helt fel. Alltså, utan det visar sig snarare att kvällsmänniskorna faktiskt är lite smartare, lite mer kreativa och mer framgångsrika. Och som om det inte vore nog, de har till och med mer sex. Tilde? Så underbart. Här står jag, helt hängande som en morgonmänniska. Två nattugglor, skitnöjda. Så den här gruppen av människor är mer extroverta i genomsnitt. Och det är lite mer rock'n'roll här. Mm. Medans morgonmänniskorna har andra fördelar. Nej, men det här är fortfarande precis. För att det finns faktiskt ett samband mellan att vara nattuggla och en högre risk för sjukdomar som diabetes och astma, och också för psykiska besvär som depression, beroendeproblematik. Så att nattugglorna super och röker faktiskt lite mer i genomsnitt, medan morgonmänniskorna är mer ordentliga och skötsamma, och det visar sig faktiskt att de även kanske är lite lyckligare. Aha. Kan inte ni high-fiva nu igen? Nej, nu väntar vi med high-fiven. Vi håller ner den lite grann. Men det finns en teori om varför det kan vara så. Därför att det är ju så här att hela samhället är ju byggt efter morgonmänniskornas rytm. Mm. Och vi vet ju alla hur otroligt viktig sömn är för både hälsan och för hjärnans funktioner och vårt mentala välmående. Och så spekulationen är då att vi nattmänniskor helt enkelt lider av sömnbrist kroniskt sett. Ja. Så att man pratar om en social jetlag. Ja. Och det är ju någonting som, jetlag är ju någonting vi förknippar i vanliga fall med det här med tidszoner, va? Men i det här fallet så kan man säga att morgonmänniskorna lever sitt liv medan nattmänniskorna tvingas prestera i en tid som inte alls är optimal för dem. Mm. Men det här har man pratat lite grann om i samband till exempel med skola och ungdomar, att egentligen borde tonåringar inte behöva gå så tidigt till skolan för att deras kroppar är liksom, man har ett större sömnbehov och sådär. Och det är verkligen så att det är ett problem, för nu står vi här och pratar lite lättsamt om det, men det kan faktiskt innebära ganska allvarliga hälso- och säkerhetsmässiga problem. Tänk bara i trafiken, va? Så att precis som att vi anpassar våra skor efter fötternas storlek, så kanske man borde börja tänka mer på att i framtiden anpassa samhället efter de olika dygnsrytmerna. Mm. Nu när vi vet att det faktiskt finns en biologisk skillnad. Så att alla kan prestera bäst och också må bra.
Just så jag tänker att idag så vill jag i alla fall avliva tre myter. Mm. Det första, som sagt, nattmänniskor är inte dumma och lata, utan snarare tvärtom. Genetiken spelar en stor roll och det här är en skala, det är inte svartvitt. Och jag tycker egentligen, är det inte helt fascinerande att vi tillbringar en tredjedel av hela våra liv sovandes och ändå så vet vi nästan ingenting om varför vi sover, vad som händer när vi sover och drömmer. Men jag hoppas i alla fall att ni idag har fått upp ögonen för att det finns reella skillnader mellan morgonmänniskor och nattugglor och att vi faktiskt ser till att på bästa sätt utnyttja de här skillnaderna. Men då skulle vi kunna göra så här till exempel att jag, till exempel om du går upp där och kvittrar klockan 03:30 och så kan du köra Nyhetsmorgon fram till 9:10 när jag dyker upp och tar det här över. Förslaget har ju kommit upp även internt när vi har pratat med våra chefer, alltså uppdelning av programmet. Ja, det vore ju... Eller så skulle jag göra, självklart. Ja. Jag låter aldrig dig hänga där. Men du, det här samhället borde anpassa sig, säger du. Vad tänker du då kring att samhället kommer att anpassa sig? Vad är det på, jag tror att det du? Blir ju faktiskt lättare och lättare i och med att vi lever i en globaliserad och allt mer digitaliserad värld. För att det här med sömn är ju väldigt viktigt för oss. Jag menar, vi behöver ju alla någonstans mellan 7 till 9 timmar. Mm. Där finns det i och för sig faktiskt en liten grupp som klarar sig med 6 timmar. Och så finns det 1% av befolkningen som inte behöver mer än 4 timmar. Och allt det där är ju också på grund av genetiska skillnader. Och i den procenten ingår min kära kollega Tilde Paula Eby som sover ungefär 4 timmar varje natt. Fast det finns ett bekymmer, Peter, för att de flesta som tror att de tillhör den gruppen, gör det inte. Utan, men Tilde är säkert undantaget. Nej, absolut inte. Nej, jag skulle må gott av att sova 9 timmar per natt. Det tror jag verkligen. Det tror jag de flesta skulle göra. Men du, har du någon aning om hur procentuellt sett, hur många av befolkningen som är nattugglor och morgonmänniskor och mittemellan? Alltså 10% är de här extrema morgonmänniskorna. Mm. Ja, det är ju Peter Gide. Just det, ungefär 20% är de här mer extrema nattmänniskorna. Ja. Resten är alltså i det här varierande spannet, grad, någonstans liksom. Däremellan. Ja. Ja. Nu får du ge mig en femma här så kan ni själva få ge varandra en femma om ni vill. Jag trodde du skulle slå hårt. Ni kvällsmänniskor. Tack så mycket, Dr. Mona. Vad spännande. Ja, tack snälla. Populärvetenskap i sin allra bästa form. Ja, nu är du pigg, va? Ja, nu har jag varit lite pigg och glad faktiskt. Upplivad. Ja. Lite kaffe på det här.